Hallå på er, Spice King här. Hörrni, idag så tänker jag mig att vi ska inte lägga så mycket tyngd på liksom ett recept i sig, utan vi ska mer djupdyka och fokusera oss på hur man får till den perfekta fläskytterfilén. Okej då, så jag älskar fläskkött. Jag tycker det är fantastiskt gott om man får till det så här perfekt och mört. Så det blir så här saftigt, du vet, i munnen. Det är himla, himla trevligt tycker jag i alla fall. Min fördel och min favoritdetalj är absolut fläskkarré. För den innehåller mycket fett. Fett är ju lika med smak. Det är viktigt att ha i åtanke när man letar efter fett eller med köttdetaljer och så. Fett är lika med smak. Det är en bra princip att ha med sig när man kikar på köttdetaljer i alla fall. Fläsk ytterflöj då. Det är lite kontroversiellt, eller ja, kontroversiellt och sånt. För det är ju inte på sig en fläskfilé. Filén är ju, fläskfilén sitter liksom insidan, medan det här är liksom, vad ska man säga, kotlettraden. Ni vet, kotlettbitar som man ofta ser skivade i butik, och det är i princip den här biten, fast det är borttaget med benen och sitter liksom här på ryggen liksom. Så att det, ja, den är fortfarande mör och fin, men den har inte lika så här mycket fett inspekt i sig som, ja men, karré eller typ, ja, vad mer finns det för godheter? Nu står jag helt still i mitt huvud. Skitsamma, ni fattar vad jag menar. Och en fläskytterfilé kan se ut lite så här, att den kan vara lite, ser lite dassig ut någonstans, men det är också för att den kanske är lite äldre, eller så är den för legat i vakuum för länge helt enkelt. Det finns också alltid sådana här fettklumpar med, så vet inte om man har köpt eller fått en riktigt bra styckat sån här grej. Men jag tycker generellt så här, att ha hela kvar de här fettbitarna som ligger liksom här längs med, för det blir liksom, det blir smak som sagt, för fett är ju som sagt smak. Sen finns det också dessutom en liten sena här som går längs med här. Den är väldigt, väldigt tunn. Man kan plocka bort om man känner för det, men det ligger också fettlager på här nu. Den är otroligt tunn, men jag kommer bara av princip nu bara visa hur man gör för att plocka bort den här rackaren. Så då går man bara in med kniven precis under den här biten här så. Så man bara trycker in den så här lite grann. Rutt. Under, så har man uppe den här, sen lägger man kniven plast på, med pladask, så här. Och sen så går man bara med kniven och vinklar den lite smätt uppåt så här då. Så får man ut hela senan liksom. Så där, och så kommer fettbiten också ut samtidigt här nu. Oj, nu blev det lite mycket kött här, men så här någonting då. Så får man ut liksom senbiten här nu. Här, ni ser, senan sitter där. Och här är också fett liksom. Det är liksom, ja. Det är mycket, alltså det är en jätteliten sena bara, men generellt ha kvar den här rackaren. Nu ser ni, det blir mycket kött här också, men det är fackigt. Hur som helst. Sen har vi i alla fall ut en fin liten bit här nu som är rätt så trevlig och fin. Så, och nu kan man välja, man också så här krydda den, du vet, marinera den, så här med soja, honung, socker eller så här schysst grillkrydda eller liksom vad man nu tycker är gott helt enkelt. Jag kommer bara enkelt ta den här rackaren och bara massa in lite rapeseed oil på den här, så här. Sexigt och sensuellt liksom, root. Sen kan vi även dra i lite här i pannan direkt faktiskt också, för det är lika bra. Sen kommer jag gå på med salt. Jordsalt, inte så här flingsalt eller rocksalt eller liknande. För nu vill jag att saltet ska liksom gå in i fläskytterfilén. Så nu går man på med riktigt med salt här på. Ni ser, det är rätt så mycket här nu, men det är okej. Du kan även köra på örter. Du kan även köra på liksom, ja. Vad kan man mer köpa? Ja, men en schysst chimichurri-dressing eller liknande. Ni ser, det krävs rätt så mycket med salt på, för att det är trots allt en rätt så tjock bit. Så, salt på, sådär. En god kryddblandning är också fantastiskt gott. Min favorit är så här, senapsfrön blandad med fänkålsfrön, lite stjärnor. Det är fantastiskt gott i det där också. Så bara rub in den och låt den liksom stekas ut och fint. Och så här. Vi ska i alla fall ta och göra den här på ett sätt som kallas bara ugnsrostad. Och om man säger ugnsrostad så vill jag ha den lite mer. Ja, men jag vill inte att det ska gå för aggressivt liksom, för då trycker vi ut saften alldeles för snabbt från den här fina filén eller fläskytterfilén. Utan nu vill man gå så här långsamt in och sakta men säkert få in en perfekt inåtemperatur. Och den inåtemperaturen vi kommer vara ute efter är 65 grader. Jag säger det igen, 65 grader de här är inåtemperaturen man är ute efter när man gör den här härliga biten. Livsmedelsverket säger 70 grader, men har man svensk fläskytterfilé eller fläsk överlag så funkar det med lägre temperaturer. Salmonella och sånt har inte uppkommit på ett väldigt, väldigt bra tag. Och alltså, helt ärligt, på restauranger kör vi alltid den på liksom låg temp för att få upp så här härlig mörheten. Det är den man är ute efter tycker jag. Så, nu är den här rätt så stor. Vi kan antingen ta en stekpanna och så steka den som den är nu. Du kan köra på peppar och sånt på den här också. Jag kommer som sagt bara hålla den neutral. För jag vill bara visa er hur man gör tillagningstekniken för att få till så här rosa och fin. Ugnen. Den står på 140 grader. Du kan även gå ner till 130-120 grader. 100 grader för den delen. Det är bara det, det kommer ta lite längre tid.
Men 65 grader i alla fall ska den uppnå och 140 grader är ugnen på. Och sen kommer den stiga lite grann till 67-68 där. Så det kommer att bli perfekt. Och det är viktigt att han också har en fin, trevlig stekpanna. Jag kommer faktiskt ta klyvan här i mitten faktiskt. Så vi får en fin liten två härliga bitar som vi kan steka liksom. Så nu maxar stekpannan så den är supervarm och härlig. Och sen så ska vi bara ta och steka de här rackarna lite grann. Men så här. Varför heter det fläsket och fläsk? Jag har ingen aning, det är något historiskt begrepp. Den kallas fläskhare innan också. Lite oklart varför den kallas för det faktiskt. Men en trevlig liten detalj. Gott i gratänger, gott i potatis, gott i ris. En god liten vit sås till eller någonting så här. Mumsvillibubbet helt enkelt. Som sagt, nu är mer fokus på hur man tillagar den här rackaren. Och det är ju så här, jag vill ge er bara tillagningstekniken. På hur man får till en perfekt fläskytterfilé. Men, nu så. Nu är den här varm och superduper nice. Så följ med mig här nu på den här lilla resan som vi ska göra nu. Då tar vi den här rackaren. Och så bara lägger ner den. Så där någonting. Nu ska vi steka dem och få så att de får fin färg. Det är väl miljardeffekten ska uppstå. Så när den uppstår så händer ju att smak utvecklas. Så vi vill verkligen ge den här fin färg på alla sidor. Så där, och när man nu fått fin stekhus så gillar jag i slutet här nu bara, de sista 30 sekunderna typ, bara gå i med en rejäl klick smör i linen, va. Och smöret här nu kommer att ge fin smak. Det handlar bara om att smaksättning. Jag kommer dessutom vilja köra in lite vitlök, va, tänker jag mig. Ta en klyfta eller två, så där. Och så ska vi bara pang, så. Crash, crash. I med dem där. Och nu så här, har man örter hemma, kör i det. Jag har inte någon ört hemma för tillfället. Så jag kör ett vanligt klassiskt timjan här nu. Burktimjan funkar bra också. Kommer ju som sagt ge lite smak här nu också. För vad smöret gör. Smöret tillför ju. Liksom infusar köttet med smak. Det är liksom. Eller ja. Smöret infusas med liksom timjanen och vitlöken just nu. Och här kan vi även köra lite peppar för att få upp lite. Ja men pepprighet. Så det också introduceras du vet. För hej varför inte. Så här lek lite grann med olika texturer och olika smaker här också. För smöret blir liksom smakbärgen som täcker liksom köttet sen. Så får det bli liksom så här, men kist av en fin liten yttersmak. Och den här yttersmaken är det man ute efter. Nu bryns ju dessutom köttet också, det är ju himla himla trevligt. Ni ser ju smöret här nu, perfekt liksom. Så har vi det här laget här nu, de sista 30 sekunderna liksom. Så tar vi bara och rullar den här en sista gång, så där. Så tar vi fram en plåt. Och så bara vi langar i de här rackarna. På den här plåten här bara. Det kommer nog få ligga här. Rutt. Nu råkar jag bara ha en plåt här med gallery. Men det spelar ingen roll, det behöver inte vara det. Sen tar man den här härliga Shunta Flysan och bara ösa på det där. Så, rutt. Rutt. Och så rutt, rutt, rutt. Så där någonting. Där har vi liksom den här rackan redo för att trycka sig in i ugnen. Då kommer vi kolla på temperaturen så länge här nu. Så ser man här nu att den är på. Rätt så låg temperatur, ni ser, den är på, vad är det, 13? Ja, 13 grader i innertemperatur, det är ju lågt som sagt. Så den har bara fått färg nu. Och nu i den här tiden, är ni förresten sugen på att kika på den här sjukbart termometer så finns det en länk i beskrivningen till den här rackaren. Så, den här rackaren nu åker bara in i ugnen. Och råkar man nu ha liksom en termometer som jag har nu. Så kör in det. Har man så ung som att använda det. Annars så kika alltid till den så här. Var kvart eller så för att ha koll på hur långt den har gått. Liksom. Det kommer att ta lite längre tid eftersom vi kör på lite lägre temperatur. Men det är helt okej. Okay. 65 grader bara. Det är det vi strävar efter här nu. Sen så har vi en fin, trevlig, mör och saftig ytterfilé. Och sen då du vet vilken typ av sås gillar jag liksom att ha på till min fläsk ytterfilé. Men det varierar väldigt mycket. Men jag kan tycka det är väldigt så här gott med liksom, amen, någon god skysås till. Du vet. Man har stekt den här i stekpannan, öser i lite vin, kanske någon buljong i form av kycklingbuljong eller liknande. Och får upp sådana här liksom umami-smak i. Lite balsamikvinäger kan vara trevligt i, lite sherryvinäger framförallt. Men det, jag kan tycka det är gott. Men extra gott tycker jag med så här, amen, ni vet, lite ris till fläsk ytterfilén. Och sen en vit sås, så här, ofta så här en sås med gräddig baserad sås med så här
Stek mycket lök, du vet, i med kycklingfond. Sen i med lite vin kanske, sen på med grädden. Uff, vad det är trevligt. Behöver inte ha vinet i för sig om man känner för det. Jag tycker det är himla, himla gott till. En god rödvinsås, det tycker jag också är himla trevligt. Kraftig bara kycklingbuljong eller kycklingsås är också trevligt. Vilken sås tycker ni är goda till? Är fläsk ut för fläsk? Skriv en liten kommentar där i beskrivningen. Men nu då här ska vi egentligen bara ta och ge den här rackaren lite tid. Hur lång tid det tar, det kommer jag ge er lite senare i programmets gång helt enkelt. För nu så väntar vi bara några minuter. Så där då, nu har vi låtit de här vila så här en 10 minuter också dessutom. Och den här juicen som ligger kvar här under bläcket har kvar det, för det är ju guld värt, du vet. Nu som helst tänker jag att vi tar och slicer upp den här rackaren nu. Egentligen i härliga små bitar som man bara tar så här. Rupidubidub. Och så ser man direkt att en fin, trevlig liten fläsk ytterfilé som är redo för att konsumeras. Och kolla på den här damen här. Kolla bara. Ser ni hur juicy den här är? Perfekt juice är den. Uff, vad trevligt. Nej, men det här, de här. Det här tackar man inte nej till. Fint och trevligt kött alltså. Ni ser, kolla nu. Jag bara trycker ut här. Ser ni saften liksom? Som bara droppas ut. Det är för att vi låter den gå långsamt. Annars hade den varit snustorr, du vet. Fortfarande lite rosa. Jag vet inte om det syns på kameran. Men det är fortfarande lite rosa här. Och det är, uff, det är trevligt alltså. Det är så jävla fint här. Så där då, så här gör man nu perfekt fläsk ytterfilé de här. Det är inte svårt så, 140 grader till 65 inre temperatur. Då har man en fin mör och så här, otroligt saftig. Ni bara såg hur god den bara osar ut med saftigheten i den. Jag är nöjd, jag är så jäkla nöjd. Det tog ungefär 35 minuter plus vilotid på en 10 minuter ungefär. Så ja, 45 minuter för en fläsk ytterfilé. Kan kännas lång tid, men det är värt varenda sekund. Att lägga ner på den. Man vill inte äta sådana här snustorr, liksom fotsular. Jo, men såhär, skosular till fläsket och fläsket. Den ska vara saftig. Den ska vara god. Och sen måste jag bara, den här vitlöken, klockan och bara lägga på så här, gott att äta. Den här saften här i, boom, shakalaka, jag ser knappast vad fan jag gör. Smöret här bara, jag slår på. Jag är så sjukt taggad. Jag ser att kommer hitta beskrivningen. Nu ska Fille ta och äta lite bit här. Rup. Och mår helt enkelt bra. Så ska jag fläsket och filé. Så ska jag fläsket och filé. Smaka de här. Det var allt för mig. Vi ses nästa matklipp. För övrigt, vilken rätt brukar ni äta till er fläsket och filé? Skriv mig i kommentar. Like, prenumerera. Gör allt det där. På Instagram heter Filip Jon. Ja, vi ses nästa matklipp helt enkelt. Ja! Yeah. Gott.